Ja, jag skulle ju egentligen ha velat kalla det här programmet för Norrport. Ja, ja, faktiskt. För om man går ner till Mynttorget så kan man ju se målat med rött, om det är stenlagt med rött, precis där Norrport låg. Ja. Är det de där betyder, de här märkliga? Ja, precis. Och det är ju helt enkelt det som var infarten till gamla Stockholm, i och med att man byggde då gamla Norrbro. Mm. Gamla Norrbro bestod av flera broar som tog oss då från norra delen av landet, tror jag nästan säga. Absolut.